Den första teorin som jag ska prata om inom ramen för det här sjoket med sociologiska teorier i den här lektionsserien, ja, det är egentligen flera olika teorier skulle man kunna säga, men de ryms under paraplybegreppet eller paraplynamnet Chicagoskolan. Och det gör de för att de härstammar från staden Chicago, ett universitet i Chicago, har sin utgångspunkt någonstans i 1920-talets Chicago. Och bygger från början på, som vi kommer se här, egentligen inte någon krimvetenskap utan mer geografi. Men har sen senare då kompletterats med olika former av kriminologers syn på det här, såklart. För att det ska vara en krimvetenskaplig teori så behöver det finnas det perspektivet. Men från början så är det faktiskt någon form av en geografisk studie av hur en stad ser ut, kommer vi märka här. Väldigt förenklat presenterar jag i en del här nu som då går under det här begreppet Chicagoskolan. Skulle kunna utvecklas jättemycket, men vi håller det ganska begränsat här. Och jag tycker att det är okej att ni kallar allt det här som ni nu hör för just en del av Chicagoskolan, även om man ibland använder andra begrepp för de underliggande teorierna här. Men om du är en av mina elever så kan du använda begreppet Chicagoskolan till allt det här egentligen. Yes, börjar då som sagt var med det som kanske då egentligen inte är krimvetenskap utan mer geografi. Men en man som heter Burgess, och han var intresserad av hur en stad, specifikt i det här fallet Chicago, var hur staden såg ut helt enkelt. Var människor bor och vad som kännetecknar olika delar av en stad. Han delade in staden Chicago i det här fallet i 5 olika zoner. Och han tänkte sig någon form av, om ni tänker er, cirklar så här, så att du har en liten cirkel i mitten och sen så en större cirkel runt det och sen så som 5 olika sådana här cirklar i varandra. Där den cirkeln som vi har i mitten kallar han då för zon 1. Om jag ska ge er ett tips nu, så det viktigaste med den här teoribildningen som vi kallar för Chicagoskolan, det är inte att man lär sig de här zonerna utantill. Ja, det ska man väl kanske göra också för att få en förståelse för den historiska bakgrunden till det här. Men det är liksom inte det som är kärnan i att förklara brottslighet med hjälp av Chicagoskolan. Utan de här zonerna är ett sätt att dela in staden för att vi ska förstå det som är kärnan i själva Chicagoskolans förklaring till varför människor begår brott. Nämligen bostadssegregation. Det kommer jag till senare sen. Så tänk inte att Chicagoskolan är de här 5 zonerna. Och så liksom nöjer ni er med det. Utan det är bara grunden. I stadens centrum i zon 1. Där har vi ett affärsdistrikt. Med affärer och industrier. Som är någon form av den ekonomiska motorn i den här staden. Där många av arbetstillfällena finns till exempel. Ett ganska välmående. En välmående del av samhället. I den ring som omsluter zon 1. Där såg då Burgess på 1920-talets Chicago att det låg bostäder av lägre eller sämre kvalitet, äldre bostadsbestånd, billigare bostäder. Zon 2 är, om vi ska göra en liknelse med dagens Sverige, för jag tänker att det är det som blir det relevanta här. Så tänker vi oss nog att zon 2 i Sverige idag inte är som en ring runt stadskärnan. Det behöver det absolut inte vara. Utan zon 2 kan för mig i alla fall vara alltså stadsdelar snarare än någon form av liksom så här, någonting som omsluter hela stadskärnan. Och då tror jag att vi kan tänka oss utanförskapsområdena. Det vill säga de socialt utsatta områdena i våra städer. Där man oftast hittar de här då i
ja, kanske det de delar som vi ibland kallar för det här miljonprogrammet. Stora bostadsområden bestående av mer eller mindre enbart hyreshus med väldigt många hyreslägenheter på ganska liten yta. Hus som byggdes ungefär samtidigt, någon gång 60-70-tal sådär. Jag kan inte min historia tillräckligt bra kanske, märker ni här. Men i alla fall, kanske inte har underhållit så mycket. Hyrorna har hållits nere för att ja, standarden på de här områdena är relativt låg då. Och då betalar man ju lite mindre för det. Det var inte tanken när man byggde de här att det skulle bli på det här sättet, utan man byggde det här för en någon form av, om vi nu vill använda lite slitna begrepp, någon form av medelklass. Det var inte alls tanken att det här skulle vara några utsatta områden som skulle samla människor med lägre inkomst, lägre utbildningsnivå och högre grad av arbetslöshet och så vidare, utan tanken var ju såklart att här skulle en mängd olika typer av människor kunna bo. Men av olika anledningar så har det blivit så att det ansamlats då många människor som har lite lägre betalningsförmåga ofta i de här områdena. Så var det också i 1920-talets Chicago. Då var det så att i de här, den så kallade zon 2, där bodde då människor som hade svårare att betala för sig. För att där var hyrorna låga eftersom skicket på bostäderna var sämre. Arbetslösheten var hög här. Varför? Ja, förmodligen så ansamlas ju människor som har svårt att få jobb dit. Och sen kan det också vara så att det fanns en viss del av att det var svårare att få jobb om man bodde där, kanske någon så här stämplande effekt. Och att du kanske av olika anledningar mådde sämre när du bodde i de här områdena och därför hade svårare att skaffa ett jobb och så vidare också. Så exakt vad som var hönan och ägget här, det är väl svårt att säga. Men jag tror att man ändå var hyfsat överens om att arbetslöshet var en orsak till att man flyttade till ett sånt här område. Eller kunde vara en orsak till det i alla fall. Så det är klart att det ansamlades väldigt många människor som hade svårt att få jobb och då fick vi en hög arbetslöshet. Och på något sätt så blev det här en förstärkande effekt då. Du hade svårt med pengar, du flyttade till ett billigt område. Där bodde väldigt många andra som också har svårt med pengar. Och så blir det en negativ spiral på något sätt som vi ska se sen skapa en grogrund för brottslighet. Men det var inte egentligen Burgess så intresserad av att undersöka. För han var ju mest intresserad av att bara studera själva stadens utformning och var människor bodde. Han var inte intresserad av brottslighet egentligen på det sättet. Yes, i zon 3, cirkeln då runt zon 2, där var det då bostäder med lite bättre skick. Mest yrkesutbildade människor bodde där. Människor som hade yrke, som hade ett jobb alltså, kunde betala lite mer för sig. Ofta också kanske lägenhetshus och så, men lite bättre standard. Jag glömde säga förresten här att på något sätt i zon 2, varför man liksom inte gjorde någonting med och rustade upp zon 2. Ibland så kan man ju fundera på idag varför vi inte gör mer i våra utsatta områden för att rusta upp boendena, kanske sådär. Delvis så kanske det inte är så lätt, för att om du gör det så höjer du samtidigt hyrorna. Höjer du hyrorna så trycker du bort människor som har ett behov av att bo där. Så det är klart att det är inte bara av godo liksom att gå in och tokrenovera ett område och du trycker ju bort människor på det sättet. Men Burgess såg att varför man inte gjorde någonting åt zon 2 i 1920-talets Chicago, det var att man tänkte att den här delen av staden kommer ätas upp av zon 1. Alltså zon 1 kommer växa i form av när affärsbehovet ökar och industrin växer ännu mer, så kommer man få riva de här delarna. Så det är liksom ingen idé att investera pengar där. Det var i alla fall Burgess tolkning av situationen då. Och därför så skedde heller ingen utveckling och därför blev ju skicket egentligen bara sämre och sämre. Hyrorna hölls ner och man ansamlade ännu fler människor med lägre betalningsförmåga dit. Zon 3 då, det har jag sagt lite om. Zon 4, bostadsområde med villor och lägenheter för medelklassen. Här har vi då ytterligare lite bättre standard och skick på något sätt. Så. Och i zon 5 så har vi det som då var och som ofta kanske fortfarande idag faktiskt är olika former av förstäder eller finare förort
orter kan man väl säga. Som ligger en bit ifrån staden. Många kanske bara bor där och så pendlar man in till stan för att jobba där. Men så bor man ute i fina, fashionabla villakvarter. Ja, Burgess 5 zoner. Det är väl bra att kunna dem ungefär sådär. Men det viktigaste att känna till det är tanken kring den här zon 2. Och att vi idag kanske inte tänker oss zon 2 på samma sätt som i 1920-talets Chicago. Men att vi på något sätt ändå, de flesta är nog överens om att vi har områden i våra svenska städer som av olika anledningar är mer socialt utsatta än andra. Där det bor fler människor med. Att långt ifrån alla är ju arbetslösa såklart i våra socialt utsatta områden. De allra flesta har väl jobb och de allra flesta har utbildning och så vidare. Så. Men det ansamlas en större andel av människor med lägre inkomster, lägre utbildningsnivå i de här områdena som vi då skulle kunna kalla för någon form av utanförskapsområde idag. Där är grunden till det som vi kommer in på nu härnäst, om vi hela tiden ska försöka hitta liksom kopplingar in i dagens Sverige. Så. För om Burgess bara studerade de geografiska aspekterna av en stad så Shaw och McKay, de tog den här geografiska indelningen, uppdelningen av en stad och applicerade krim, alltså applicerade data ifrån om ungdomsbrottslighet på de här olika zonerna. Och då kunde man se att ungdomsbrottsligheten var störst i zon 2. Det låter ju inte jätteförvånande, tänker vi, som har någon form av logiskt tänkande kring det här med brottslighet. Att om det finns samhälleliga faktorer, om det finns faktorer bakom brottslighet som handlar om att människor som har lite svårare att försörja sig kanske drivs till brottslighet av olika sätt. Om man har en tanke om att brottslighet i alla fall delvis kan bero på att man kanske känner ett utanförskap eller inte känner sig inkluderad i samhället på samma sätt, ja, då kanske man också kan ha lätt att tänka sig att det här är ganska logiskt. Det är i zon 2 som brottsligheten också är som störst. Det Shaw och McKay då intresserade sig för, det var vad kännetecknar zon 2 som gör att man tror att det här, som kan förklara den här ökade stora andelen då av ungdomsbrottslighet. Jo, dels så pratar man om en hög in- och utflyttning och att detta leder till social instabilitet. Människor vill, menar Shaw och McKay, inte bo i de här områdena så länge. Och då tänker man sig att okej, vi måste bo nu, vi har det lite tufft, men vi ska försöka ta oss härifrån. Och de flesta människor, eller många människor, tar sig också därifrån på olika sätt. Och då blir det liksom en hög in- och utflyttning. Det flyttar in människor med en viss status i samhället, med viss, med lägre inkomster då oftast och så vidare. Kanske högre andel utan jobb och så vidare. Och sen så flyttar det ut människor som är på väg därifrån på olika sätt. Som kanske har skaffat sig ett jobb eller en utbildning och så. Och den här känslan av att det flyttar in och ut människor leder till social instabilitet. Det här kallas för zone in transition, eller övergångszonen. Man tänker sig inte att det är en övergångszon mellan olika zoner, utan det är en övergångszon för människan. Det här är en liten hållplats där jag stannar ett tag, sen ska jag ta mig vidare. Eftersom jag inte tänker att det här jag ska leva mitt liv, så bygger jag inga sociala band, sociala relationer här. Jag lär inte känna människorna, jag bryr mig inte så mycket om de andra människorna här, för att jag är ändå på väg härifrån. Många människor som bor i socialt utsatta områden i Sverige skulle säga att det här är bullshit. Man bryr sig oerhört mycket om varandra i de här utsatta områdena. Absolut finns det exempel på det också. Men vi kan nog se till exempel att man i lägre grad ansluter sig till föreningsverksamhet och så vidare som ett tecken på någon form av jag är inte här för att stanna, jag är inte här för att bilda mig ett socialt nätverk, jag är inte här för att och så vidare och så vidare. Det bor också väldigt många människor. Man kan kanske inte ha sociala band till alla människor som bor där. Social instabilitet har den effekten i alla fall att om du inte tänker dig att du ska leva ditt liv på en viss plats, då kanske du inte heller bryr dig så mycket om hur
de andra människorna på den här platsen tycker och tänker om dig. Och då om vi backar bandet till de här kontrollteorierna, framförallt sociala band. Om du inte utvecklar de här sociala banden till brottsavhållande krafter, för att du känner att det gör väl ingenting om jag begår brott och grannarna ser det. Jag bryr mig ändå inte om grannarna. Då har vi inte den här kontrollerande effekten. Vilket är, enligt Shaw McKay, en av anledningarna då till ungdomsbrottsligheten här. Social instabilitet. Och en direkt koppling till det vi idag kallar då för sociala bandteorin. Hög arbetslöshet, ja, vi ska prata om senare här en teori som heter strain-teorin som kan handla om att människor inte kan uppnå de målsättningar man har här i livet på laglig väg och få därför använda kriminalitet för att nå framgång på olika sätt. Och det är klart att om du inte har ett jobb men du ändå känner att du har ekonomiska mål här i livet. Du har materiella mål som du vill uppnå. Det kan vara så basalt som att du ska ha kläder till dina barn eller mat på bordet. Det är klart att då ökar kanske risken, menar Shaw McKay, för brottslighet på grund av att människor inte har en inkomst. Arbetslöshet kan ju också, om vi nu tittar på lite mer sentida då, kontrollteorin, sociala band här. Så det är inte så att Shaw McKay hänvisar till sociala bandteorin utan det är väl snarare tvärtom så att sociala bandteorin kan liksom applicera sina tankar på delar av det här. Eller ja, vad som är hönan och ägget, inte vet jag. Strunt i det, de hänger ihop på olika sätt i alla fall. Arbetslöshet kan ju, det är ju då en avsaknad av det sociala bandet åtagande. Så enligt sociala bandteorin så skulle då arbetslöshet vara en riskfaktor. Och eftersom arbetslösheten är hög i zon 2 i våra socialt utsatta områden så ökar risken för brottslighet på grund av att man inte har den här brottsavhållande kraften. Så både att arbetslösheten leder till sämre betalningsförmåga rent lagligt och du behöver begå brott för att uppnå ekonomisk standard på något sätt. Men också att det är en avsaknad av det sociala bandet övertygelse. Och vi vill se kopplingar här mellan de olika teorierna. Ett bristfälligt föreningsliv pratar Shaw McKay om också. Återigen, en väldigt tydlig koppling till sociala bandteorin om delaktighet, eller hur? Så har du inte tittat på min prata om sociala bandteorin så bör du göra det för att förstå det vi pratar om här. Dåliga skolor. Jag vill verkligen inte säga att våra utsatta områden, socialt utsatta områden i Sverige 2020 har dåliga skolor. Jag skulle nog snarare säga att många av Sveriges bästa skolor kanske ligger i de här områdena för att man har satsat mycket pengar och man har anställt mycket personal som är duktiga på att jobba i de här områdena. Men på den här tidens Chicago, då kännetecknades då ofta skolorna av att vara av sämre kvalitet. Vad man kan säga om skolorna idag i socialt utsatta områden så är det så att skolorna i sig är nog inte dåliga. Resultaten kanske ibland är lägre på grund av att man har andra saker och problem att jobba med såklart. Och människorna som går, eleverna som går i de här skolorna har det lite tuffare av andra orsaker kanske. Och det kanske inte finns samma studievana hemma och så vidare. Men skolorna i sig ska man nog inte säga är dåliga idag. Så ta det liksom med en nypa salt det här som står här kring detta. Även detta kan vi ju faktiskt dock koppla till sociala bandteorin och åtagande. Om du känner att du är en del av den skola du går på och du vill inte göra skolan besviken och så vidare, då blir det en kontrollteori som är brottsavhållande på dig. Och eftersom Shaw McKay såg att skolorna i zon 2 var dåliga, och då kanske man också kan tänka sig att människan hade en sämre relation till sin skola. Och om vi då ska titta på det ur ett sociala band teoretiskt perspektiv så skulle ju då det här med åtagande faktorn vara lite lägre här. Den låga graden av social kontroll mellan medborgarna har jag pratat om här innan. Det är egentligen samma sak. Jag vet inte riktigt varför jag med det två gånger. Men jag menade säkert någonting spännande när jag la det två gånger. Men vi helt enkelt säger igen här att det är för att
om, återigen för att visa då med kopplingen till sociala bandteorin här, att om människor har sociala relationer med varandra som gör att vi inte vill göra varandra besvikna, då minskar risken. Om människan har den typen av sociala band, då minskar risken för brottslighet. Om människan saknar den typen av sociala band, så ökar risken för brottslighet. Det kan också vara så här, att det är rent... Om vi tänker oss att det är mamma och pappa som är mina, de jag har anknytning till enligt sociala bandteorin då. Och jag, det gör mig inte så mycket om grannen Greta ser att jag begår brott. Men grannen Greta får inte berätta för mina föräldrar att jag har begått brott, för då blir det jobbigt för mig. Men om grannen Greta inte vet vem jag är, för att vi inte har några sociala band i det här bostadsområdet, vi känner inte varandra, då minskar ju risken för att grannen Greta ska veta vem som är mina föräldrar och gå och tjalla till mina föräldrar. Så kan man också tänka sig att den låga graden av social kontroll gör att människor helt enkelt inte upplever att det är en risk att kontrolleras. Här kan vi också göra, jag gillar att göra kopplingar till olika teorier här som ni märker. Jag vill verkligen att ni också gör, försöker komma på så många egna så här kopplingar ni kan. Man kan göra en koppling här till den kontrollteori som heter rutinaktivitetsteorin, som också är en del av det jag pratar om här, som en del av liksom den klassiska skolans idébildning egentligen, om att människan begår brott för att man är lite egoist och hedonist, och på olika sätt så är det i vår vardag som förutsättningarna för brotten finns, i vår rutinmässiga vardag. Och om vi kontrolleras i vår rutinmässiga vardag på ett sätt som gör att vi inte kan begå brott, då motverkar vi också brott. Och då pratar man ju om inom rutinaktivitetsteorin så kallade kapabla väktare. En kapabel väktare kan ju såklart vara polis eller en väktare, men det kan också vara mina föräldrar eller en lärare eller vem det nu kan vara, som kan upptäcka att jag begår brott, att jag beter mig illa. Och eftersom de kan upptäcka att jag beter mig illa, så kan jag också få en konsekvens av mitt agerande. Och eftersom det finns en risk att jag får en konsekvens av mitt agerande på grund av den här sociala kontrollen som andra har på mig, då avhåller jag mig från att begå brott. Då vill jag inte begå brott. För att risken med brottet överstiger det jag kan på något sätt vinna på brottsligheten. Och då väljer jag rationellt här att tänka, jag ska inte begå brott. Så väldigt tydliga kopplingar till sociala bandteorin, och tydlig koppling här också tycker jag till rutinaktivitetsteorin. Yes. Det blir mycket om Chicago-skolan här. Och här är det jag menar då, att det är egentligen olika teorier i samma, men vi kallar allt det här för Chicago-skolan. Sutherland. Vi också, vi, som ni ser här, tidsmässigt ungefär samtidigt. Sutherland är också en krimteoretiker då, som tittar på varför utvecklas brottslighet just i de här, i vissa sociala grupperingar eller vissa miljöer, vissa bostadsområden kanske. Därför en del av Chicago-skolan här. Jo, för att brottslighet utvecklar vi tillsammans med andra, menar Sutherland. Det är en social konstruktion på något sätt. Man lär sig att begå brott genom att umgås med andra kriminella. Och om det är så då att i ett bostadsområde att det finns en stor grogrund för brottslighet, då kommer ju också människor utveckla ett kriminellt beteende. Och om Sutherland hade rätt då, att vi sen lär oss det kriminella beteendet av varandra, då ökar ju risken såklart i de här områdena. Ju fler kriminella det finns, desto fler kriminella kan utbildas, eller ja, ni förstår vad jag menar. Desto fler människor kan liksom sugas in i det här kriminella tankesättet. Man lär sig tekniker, hur man begår brott. Man lär sig hur man bygger en bomb, man lär sig hur man rånar en bank, man lär sig hur man ser till att inte bli påkommen när man rånar någon med pistol på gatan. Man lär sig och så vidare, ni förstår vad jag menar. Olika tekniker. Man lär sig också motiv. Varför man begår brott. Och här har vi en koppling till, tycker jag, neutralisationstekniker, som en kontrollteori som vi har pratat om innan. Att om jag lär mig bortförklara mitt kriminella beteende på grund av att andra så här säger, Daniel, fattar du inte hur illa samhället behandlar dig?
vi bor ju här och det är skit och samhället bryr sig inte om oss överhuvudtaget. Så att det är inte mer än rätt att vi begår brott. Du behöver inte ha dåligt samvete för det här. Vi tar bara det som rättmätigt är vårt för att samhället har behandlat oss så illa. Då har vi neutraliserat våra dåliga, våra skuldkänslor på förhand och så vidare. Det här är olika sätt att motivera oss att begå brott. Den typen av motiv lär vi också tillsammans med Sutherland. Så en tydlig koppling tycker jag här till teorin om neutralisationstekniker. Ja, ett exempel på det. Liksom. Det är inte mer än rätt att vi begår brott för att utjämna klasskillnaderna som finns. Så. Och den här tog jag upp också när vi pratade om neutralisationstekniker. Att det förnekande av offer. Det är egentligen ingen som lider av det här för att... Nej, det var inte förnekande. Det är förnekande av skada, rättare sagt. Det är ingen som lider av det här för att de får ändå igen det här på sina... försäkringsbolaget sen och så vidare. Så. Kolla gärna upp min prata där om neutralisationstekniker igen. Yes, det var Sutherlands bidrag till det här att i den sociala miljön som finns i de här områdena som idag skulle kunna då anses vara de socialt utsatta områdena, våra utanförskapsområden som på 1920-talets Chicago var det som då Burgess kallade för zon 2. Där finns då förutsättningar för att skapa de här sociala grupperingarna där brottsprokriminalitet utvecklas. Alltså, olika typer av tankar om att kriminalitet är okej och bra. Listan på brottsprevention här skulle kunna göras hur lång som helst. Men som ni har märkt så har jag pratat väldigt mycket om olika typer av kontrollteorier här. Så det blir väl en viktig del. Men man kan ju också såklart tänka sig att om bostadssegregationen är någonstans kanske roten till det onda i det här fallet. Så borde man ju försöka, och här finns det ju ingen quick fix såklart, men man borde ju försöka hitta olika samhälleliga insatser som gör att man motverkar bostadssegregation. Och om vi nu har en bostadssegregation så måste vi motverka effekterna av bostadssegregation genom att göra det inkludera människor i de här utanförskapsområdena på olika sätt. Motverka att kriminella värderingar sprids. Om vi då tänker neutralisationstekniker här till exempel så ska vi motverka att, som Sutherland pratar om här, att människan som social varelse i de här grupperingarna utvecklar någon form av prokriminellt tankesätt. Det måste vi motverka på olika sätt. Vi måste ersätta det tankesättet med en känsla av att laglydnad är den rätta vägen. Så. Ja, det är ju intressant att tänka på hur, men hela det här sjoket med sociala bandteorin kan ju bidra till att man av olika anledningar då inte vill begå brott för att man har goda sociala band till samhället i övrigt. Som sagt var, återigen, titta gärna på min prat om sociala band om ni känner att ni behöver repetera det här. Eller neutralisationstekniker som jag också pratar om i en separat del som alltså handlar då om det här med hur vi lär oss bortförklara vår brottslighet på olika sätt. Känslan av utanförskap, ja det var det jag sa egentligen här, att om vi nu inte kan motverka bostadssegregationen för att bostadssegregationen redan finns så får vi motverka de negativa effekterna av bostadssegregation genom att se till att inkludera människor i normsamhället eller vad vi vill kalla det för att göra det då mindre vad ska man säga okej att begå brott på olika sätt, för man känner att jag är ju en del av samhället, det här samhällskontraktet som finns mellan mig och samhället, jag vill inte bryta det för att jag har en lojalitet kanske mot det laglydiga normsamhället. Det var Chicago-skolan. Man kan ju då säga, jag kommer att prata om begreppet utanförskap väldigt mycket i de andra
sociologiska teorierna sen. Man kan tänka sig samma typ av bild som jag målar upp där sen med ett utanförskap. Fast det här är då hela områden med utanförskap. Så kallade utanförskapsområden.